stenkoll. För att, men vadå, du kan stå här i en korridor. Egentligen, 1, 2, 3, 4, 5. Räkna med dig själv. Galna tjejer som egentligen är galna. Vadå galna? Jag är ju galna. Galna. Men visst är det rätt skönt? Smått insane, eller? Visst är det lite galet? Lite knäppt. Det är lite galet. Du tvingar hela föräldrar. Filmar du nu? Ja. Mamma och pappa, jag vet att ni är tvingade att åka hit av er dotter och jag är hemskt ledsen, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag håller med. Mamma ville hit hon, men jag dissade henne hela kvällen. Ja, liksom, hennes mamma fick inte komma, men det fick däremot hennes mamma och pappa. Min mamma är hemma. Eller? Inte pappa. Nej, pappa, du fick absolut inte komma. Men mamma, du fick komma. Ja, och jag är hemskt ledsen om det var så att du inte ville komma, men var tvungen att komma för att din dotter ville komma. Vem är jag då? Din dotter sjunger jättebra. Och jag hoppas att hon ska fortsätta komma. Visst sjunger hon bra? Ja. Men det är söt, va?